9B The Movie. Jag kommer göra en 9B The Movie. Vi är ganska här. Ja, nu blåser det. Ta i, Emma! Herregud, den här är så bra.
Men om Maggan ser till elevrådet att fixa gungan, det faller stort hål i den. Ja, fan fixar du nu Maggan? Åh nej, hon är död! Det var ju inte det. Ja, vad är det här då? Det är ju taget.